välkomna till torsdag och torsdagstipset. Idag har jag fått in ett mail och vi ska köra det mailet idag. Det är en liten företagare som driver en liten webbshop som behöver lite hjälp och lite tips och tricks. Hur ska jag göra för att få upp min omsättning lite? För att jag kan inte fortsätta driva min webbshop om inte jag får upp omsättningen lite och givetvis får upp nyckeltalen lite. Så vad har vi för tips till den här lilla företagaren som behöver vår hjälp? Ha det så bra. Hej!